God morgon allihopa. Välkomna tillbaka till min YouTube-kanal. En god morgon-video. Igen del 54. Säsong 2. Nu är jag trött. Ja, vi ska verkligen Tingsryd idag. Ja. Japp. Jag hade velat sova lite mer, så det är väldigt sent. Ja. Så är det. Ja, men då har inte jag så mycket att säga. Då ses vi i nästa video. Säg jag gilla och kommentera. Prenumerera. Så spring klockan och dela. Så missar ni aldrig nästa video. Vi ses nästa video. Ha det bra. Hej då.